Hei, Rosio, mitä sinne on? Mikola, här är en skola. Du är klar, va? Ja, inte så pass. Vad ska jag köra nu då? Hockeyplanen. Den får vi inte glömma. Den tycker jag har varit lite sådär frän. Kolla där uppifrån. Cool, va? Ja. Där borta var pilen är. Det är mitt lyxhotell. Det är skitbra. Fast nu så, ja, kan vi gå in i det? Eller ska vi? Nej, vem har förstört dörren och jag? Kolla, här har jag haft vargar fast de har dött. En trappa upp! Woohoo! Här är en kassa. Här är ett bord där jag har stigit. Sen lite sängar. Och sen har jag lite mer fast